Fullmäktige ledamöter, press, radio, webbtittare och övriga. Jag vill hälsa er alla välkomna till denna mandatperiods 16:e är det ju, inte 60:e, 16:e kommunfullmäktige möte. Denna osedvanligt vackra vår 2024 när all grönska fullständigt exploderade på några få dagar. Och det är ju därför vi norrbottningar har sparken som trädgårdsmöbel. Valborgsmässofirandet har ju också passerat, så även pingsten, hänryckningens tid. Detta innebär ju också att ljuset har kommit till oss. Och det är nu så att det knappt mörknar på natten. Så till dagens kommunfullmäktige möte där vi bland annat ska pröva ansvarsfriheten för styrelser och nämnder för år 2023. Vi ska också svara på ett antal motioner, det är närmare 7 stycken, och vi ska också svara på ett Bodenförslag. Och sen ska vi också ta en planeringsstrategi för översiktsplan för 2025. Jag som säger detta är Leif Nordström, ordförande i Socialdemokraterna och ordförande i fullmäktige. Och här på min högra sida sitter fullmäktiges första vice ordförande Maria von Schranz, Moderaterna. Och därefter fullmäktiges andra vice ordförande Lena Nilsson, Socialdemokraterna. Till vår hjälp har vi också här på min vänstra sida vår kommunsekreterare Ingelina Edström och vår kommunjurist Daniel Berg. Vidare längst bak i salen så sitter också våra unga och duktiga företag som sköter våra webbsändningar. Då lämnar jag över ordet till Ingelina Edström för upprop och förslag till justerare. Och ett förslag till justerare har jag redan fått. Matilda Lundström och Katrin Isaksson. Kan vi välja de två att justera dagens protokoll? Svar ja. Varsågod Ingelina. Tack. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Bernt Rugge. Robert Lund. Inger Eriksson. Rösträtt. Johan Lund. Sara Ligissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanne Durander. Lars-Åke Wikström. Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Peter Kristoffersson Lommaka. Bo Björklund. Sigvard Hedman. Rösträtt. Katrin Isaksson. Peter Bom. Anna-Karin Nylund. Lis-Marie Nilsson. Leif Pettersson. Rösträtt. Emma Snellman. Rigmor Åström. Susanne Törnäs. Fredrik Lovag. Paul Holmgren. Rösträtt. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Matilda Lundström. Eivi Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Tommy Kovero. Jolina Gustafsson. Johan Selin. Daniel Rönnbäck. Göran Ahlman. Helena Isaksson. Rösträtt. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Ja. Anna Öling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Ja. Helge Stålnacke. Egon Palo. Ja. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekeven. Ja. Tobias Nilsson. Robert Wemmenhag. Då var det slut, ersättare Sverigedemokraterna. Susanne Holmgren. Lennart Synnergren. Katarina Palm, förlåt. Torbjörn Larsson. Harry Hannu. Maria Hedmark. Lars Nilsson. Eini Simu.
Jan-Olof Bäcklund. Jan-Olof Nylander. Camilla Sundqvist. Gunnar Hallin. Ann-Kristin Rutqvist. Eva-Britt Larsson. Annika Esen. Bosse Strömbäck. Mikael Rakkola. Peter Wikberg. Erika Sjö. Sead Maglic. Och det var alla. Samtliga uppropade. Svar ja. Då över till dagordningen. Punkten 1 handlar om revisorerna informerar. Där hade vi ingenting idag. Punkten 2 frågor. Samma leda där ingenting. Punkten 3 delgivningar. Där hade vi heller ingenting idag. Då kommer vi till punkten 4 på dagordningen. Och det handlar om prövning av ansvarsfrihet för styrelser och nämnder 2023. Enligt fullmäktiges arbetsordning har presidiet uppdraget att bereda ansvarsprövningen. På grund av jäv har då fullmäktiges förste vice ordförande Maria von Schranz inte deltagit i beredningen då hon själv är föremål för ansvarsprövningen på grund av uppdraget i socialnämnden. Vad vi först då måste hantera är jävsfrågan. Och enligt kommunallagen paragraf 5:49 behöver inte ledamot som anmält jäv lämna lokalen utan har då möjlighet att yttra sig i ärendet. Jävsfrågan handlar ju i huvudsak om socialnämndens ansvarsprövning. Och ledamöterna har nu själv att anmäla jäv. Varsågoda. Ja. Jag fick precis en lista här med alla som sitter i både SOS och i fullmäktige. Ska jag läsa upp den och kolla ifall den stämmer med er som är här? Och om ni vill anmäla jäv, då är det Gunnar Hallin. Helge Stålnacke. Mikael Rakkola, som inte är här. Helena Isaksson. Maria von Schranz. Ja. Erika Sjö. Är inte heller här. Beatrice Öhman. Patrik Gustafsson. Paul Holmgren. Inger Eriksson. Lars-Åke Wikström. Ja, då var det ni. Och då ska vi kalla in ersättare också. Ja. Varsågod. Ja, då ska vi se. Då på den här paragrafen så har Camilla Sundqvist rösträtt. Vad sa du? Åh nej, ja men gud, vänta. Nu måste jag kolla vilka som är ersättare av er också. Gunnar Hallin är ersättare. Jo, resten har rösträtt. Ja, Centern har slutersättare. Då ska vi se. Då har Jan-Olof Nylander har rösträtt den här paragrafen. Och sen har Moderaterna också slutersättare. Och så ska vi säga hur det går för sossarna då. Lennart Synnergren, Katarina Palm och Torbjörn Larsson har rösträtt. Och Sverigedemokraterna hade redan slut. Så ser det ut. Ja, är ni då klara med vilka som har möjlighet att rösta på den här paragrafen? Var det ja? I revisionsberättelsen har ju revisorerna framställt en anmärkning mot socialnämnden för brister i styrning och kontroll av ekonomin.
Och de åtgärder som nämnden vidtagit har inte enligt revisorerna varit tillräckliga för att motverka det ekonomiska underskottet. Med anledning härav har presidiet då 24.04.15 av socialnämnden begärt en förklaring av socialnämnden på de brister som revisorerna framställer i revisionsberättelsen. Nämnden har då i beslut 24.04.23 paragraf 54 avgett följande yttrande med anledning av revisorernas anmärkning. Varsågod Lena. Jo, vi kan inte ha för många mikrofoner igång så man får trycka bort. Då är beskrivningen av ärendet att kommunfullmäktiges presidium anger i en skrivelse att kommunens revisorer i revisionsberättelsen 2024-04-15 har riktat anmärkning mot socialnämnden för brister i ekonomisk måluppfyllelse samt för brister i styrning och intern kontroll av ekonomin. Fullmäktiges presidium begär med anledning av denna anmärkning revisorerna riktat mot socialnämnden en förklaring från nämnden på de brister som revisorerna framställer i revisionsberättelsen. Yttrande med anledning av revisorernas anmärkning. Den demografiska utvecklingen där de som är födda under 1930 och 1940-talet har uppnått en ålder då allt fler är i behov av äldreomsorg ökar och har ökat kraftigt. Det innebär att det ekonomiska trycket på äldreomsorgen också ökat kraftigt. Volymen hemtjänst ökade med 11,6% mellan året 2022 och 2023. Underskottet mot budget uppgick till minus 10,6 miljoner kronor. Samtidigt var konsumtionen av korttidsvård mer än dubbelt så hög som riket i övrigt. Det innebar att inga korttidsplatser var tillgängliga. Det innebar att hemtagningsprocessen från slutenvården försvårades betydligt och kostnaderna för utskrivningsklara patienter uppgick till 9,4 miljoner kronor. Under covid-19-pandemin minskade efterfrågan på äldreboende. När pandemin lättade så ökade efterfrågan på demensboende med näst intill en ketchup-effekt. Efterfrågan på somatiska platser kvarstår dock på en begränsad nivå. Det har lett till en obalans mellan de olika inriktningarna av äldreboendeformer. Socialnämnden har därför i 2 olika omgångar förhandlat med Norrlandia AB om att konvertera somatiska äldreboendeavdelningar till demensvård vid Björknäsgårdens äldreboende. Kostnaden för dessa konverteringar är dels en högre vård- och omsorgsavgift, dels kostnader för tomma lägenheter under tiden för konvertering. Kostnaden är inte oväsentlig. Avtalet med Norrlandia leder till 2 problem som inte förutsågs vid upphandlingen och avtalstecknandet. Dels kan inte Björknäsgården ta emot brukare under 65 år. Ofta är det multisjuka brukare med omfattande omvårdnadsbehov. Grundavtalet omfattar endast brukare över 65 år med somatiska behov, ej personer med demens. En dement brukare som biståndsenheten bedömer kan placeras på en somatisk avdelning kan således inte placeras på en somatisk avdelning på Björknäsgården. Björknäsgårdens tillstånd från IVO är i enlighet med det. Nya tillstånd krävs för varje avdelning som konverteras. Detta leder till att vårdtyngden på kommunens egna drivna somatiska avdelningar ökar och därmed kostnaden 1,5 miljoner kronor. Inom LSS-verksamheten ökar antalet brukare som uppnår en äldre ålder där det naturliga åldrandet behov accentueras. Även boendets utformning och kompetens hos personal och det är omvårdnadskompetens somatisk påverkas. Utifrån det efterfrågas insatser liknande äldreomsorgen, exempelvis vaken nattpersonal och ibland dubbelbemanning vid visst omvårdnadsarbete. Kostnaden under 2023 uppgick till 3,3 miljoner kronor. Inom personlig assistans ökar kostnaden om antalet ärenden ökar. Detta oavsett om det är kommunen som fattat beslutet eller inte.
Under 2023 tillkom fler ärenden än som avslutades. Tillsammans med att kommunen också ersätter externa utförare för deras sjuklöner uppgick underskottet under 2023 till minus 5,7 miljoner kronor. 3 sidor där. En stor utmaning nationellt är kompetensförsörjningen inom vård och omsorg. I Boden har utmaningen varit betydande. Bristen på personal året runt, men särskilt under sommarperioderna, leder till dyra lösningar såsom sommaravtal och flyttade semesterveckor. Kostnaden för detta uppgick till cirka 7 miljoner kronor. Därutöver ett övertidsuttag uppgående till 9,8 miljoner kronor. Övertid sliter på personal och påverkar kraftfullt arbetsmiljön. Inflationen har drivit upp kostnaderna betydligt över det som beräknades i budgetarbetet. Kostnader för livsmedel och måltider ökade motsvarande 3,2 miljoner kronor. Andra kostnader som kraftigt ökat utöver budget är hjälpmedel, sjukvårds- och förbrukningsmaterial, arbetskläder, fordon etc. Underskottet uppgick till 5,4 miljoner kronor. Även nämndens förhyrda lokaler har ökat kraftigt utöver den kompensation som ges i strategisk plan. Skälet är att dessa avtal indexregleras enligt KPI. Underskott 2,8 miljoner kronor. I slutet på året, efter sista prognosarbetet, så förändrades regelverket för ett mottaget statsbidrag till att periodiseras över halva 2023 och hela 2024. Från att tidigare angett skulle intäktsföras under enbart 2023. Det försämrade nämndens resultat med 13,6 miljoner kronor. Åtgärder som genomförts eller är under beredning. Det är omhändertagande där rekommendationer som utredningen genomlysning av nettokostnadsavvikelser inom äldreomsorgen identifierat och återrapporterat med förslag på åtgärder till socialnämnden i juni 2024. Effektivisering hemtagningsprocessen från sjukhus och minska efterfrågan på korttidsvård samt underlätta återgång till ordinärt boende. Införa insatsen Trygg hemgång för effektivare och säkrare utskrivning från slutenvården enligt SKR:s rapport. Arbeta fram förslag på riktlinjer för handläggning av ärenden inom äldreomsorgen. Förändrad taxestruktur inom hemtjänsten. Konvertering av somatiska platser till demensplatser. Konvertera mellanvårdsplatser i Harads till demensplatser. Undvika nyttjande av sommaravtal och bonusar. Ej heller flytta semesterveckor. Istället säkerställa att baspersonalens ingångslöner är attraktiva och konkurrenskraftiga. Socialnämnden har i samband med beslut om verksamhetsplan 2024-2026 begärt att hos kommunfullmäktige om budgettillskott på 18,4 miljoner kronor, vilket kommunfullmäktige har beslutat. Beslutet fattades med motiveringen ökat demografiskt tryck på grund av fler äldre. Och beslutsunderlag, tjänsteskrivelse daterad 2024-04-16. Tack så mycket, Lena. Och med anledning av den förklaring som socialnämnden avgett samt de åtgärder som genomförts eller är under beredning yrkar därför presidiet att fullmäktige inte ska rikta någon anmärkning mot socialnämnden. Vi har då 2 yrkanden. Dels fullmäktiges presidiums yrkande om att ingen anmärkning ska riktas mot socialnämnden, och så har vi revisorernas förslag att rikta en anmärkning mot socialnämnden. Och jag ställer de här 2 förslagen mot varann. Kan vi göra så? Svar ja. Varsågod, ordet är fritt. Tobias har begärt ordet, Moderaterna. Varsågod. Tobias Sundberg. Tack så mycket, herr ordförande.
Jag brukar normalt sett aldrig vara påverkad utav pollen, men jag tror att det här året är helt extremt. Så att även jag har trillat dit i år. Och det är fan första gången jag får känna på hur det känns att vara pollenallergiker. Men det var inte det vi skulle prata om. Den här revisionsrapporten anser jag vara en av de kanske bättre som har utförts inom Bodens kommun. Jag tycker också att de har kommit fram till ganska väl avvägda ställningstaganden till följd av sin revision. När man läser den förklaring som socialnämnden har inkommit med till följd av de påpekanden som revisorerna har gjort, så blir man något fundersam över hur socialnämnden egentligen planerar sin verksamhet. En förklaring till det underskottet är att personer har blivit äldre. Att den demografiska utvecklingen har inneburit att allt fler personer har uppnått en ålder där de är i behov av äldreomsorg. Hur kan det inte ha varit förutsett i budgeten? Vi har ju ett ganska bra underlag på hur gammal vår befolkning är. Det här är ingen överraskning. Det här visste man redan när man gick in i det här verksamhetsåret. Att hävda att underskottet beror på ett avtal med Norrlandia, där villkoren har varit tydliga i flera år. Hur kan det vara en anledning till att Bodens kommun inte klarar av att hålla budget? De förklaringar som ges av socialnämnden, det är bortförklaringar. Det är ingen rimlig förklaring till varför man inte klarar att hålla budget. Det är tydliga, klara förutsättningar som nämnden fick i början av året. Och det här borde man kunna ha förutsett. Det förslag som har inkommit från majoriteten, ursäkta presidiet, att inte ta upp den här anmärkningen. Det är för mig helt oförklarligt hur man kan tillåta sig att anse sig veta bättre än revisorerna har gjort. Revisorerna har gjort en ingående granskning och kommit fram till att det bör riktas anmärkning. När jag läser den här rapporten så är det nästan till att jag tänker, ska de överhuvudtaget beviljas ansvarsfrihet? En anmärkning ska i allra högsta grad riktas mot socialnämnden. Att ta bort den, det vore en katastrof. Och det vore att visa för Bodens kommunmedborgare att vi bryr oss inte i vad revisorerna säger. Vad skickar det för signaler till samhället ifall vi som politisk församling väljer att strunta i vad våra revisorer säger? Varför ska vi överhuvudtaget ha en revision ifall vi helt enkelt inte bryr oss? Jag tycker vi alla ska ta en funderare på hur vi egentligen resonerar. Hur vi behandlar våra kommunmedborgare. Vi yrkar på att anmärkningen i allra högsta grad ska kvarstå. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Har vi någon fler på talarlistan? Nu ska vi se här. Anders Pettersson, Boden Alternativ. Försök nu. Och sen Peter Bom. Och sen Conny. Och sen Maria. Får du försöka. Kan ni hålla upp händerna så att vi ser talarlistan ordentligt? Tar du den? Då har Anders Pettersson, Boden Alternativ, begärt ordet. Varsågod Anders. Tack för det. Ledamöter och åhörare och naturligtvis även presidiet. Vi tycker ju att revisorerna har gjort en gedigen och en bra granskning utav alla de kommunala verksamheterna. Och när man läser revisionsrapporten så är det ju inte särskilt många verksamheter som går felfria ur den granskning som revisorerna har gjort. Men det som är anmärkningsvärt och det som revisorerna verkligen trycker på, det är ju faktumet att socialnämnden brister i så många avseenden som revisorerna anser att de gör. Av den anledningen så tycker vi att de som har bästa greppet om vad det egentligen handlar om totalt sett när det gäller
verksamhetens utförande, ekonomin och andra saker, måluppfyllelse och liknande, så måste man ändå ha en stor tilltro till vad revisorerna säger. Det är ju de som har, tycker vi, det bästa greppet om hur saker och ting har hanterats under året. Så därför är det inte självklart för våran del att ställa sig bakom revisorernas förslag till beslut. Det tenderar dessutom att ligga på gränsen till precis det Tobias säger. Ska man beviljas ansvarsfrihet eller inte? Nu har man landat i det att det är ett rimligt resonemang att man landar i en anmärkning. Och det tycker vi att det är ett rimligt resonemang med det som vi nu har fått redovisat utifrån 2023. Socialnämnden har kommit med ett antal rimliga förklaringar till varför det blev som det blev under året. Och det är bra att det tydliggörs på det sättet som det är gjort. Men jag tycker att det finns frågor som man borde ha kunnat hantera i ett tidigare skede. Det är dessutom så att saker och ting som man tycker att man inte haft möjlighet att rå över har man haft möjlighet att lyfta till kommunstyrelsen och KF om man ansåg att det var befogat. Så därför så tycker vi att socialnämnden kanske i större utsträckning än vad man har gjort borde ha tagit initiativ till sådana saker. Men vi ställer oss bakom revisorernas förslag och yrkar därför att en anmärkning ska lämnas till socialnämnden, men i övrigt ha ansvarsfrihet över hela linjen. Tack. Tack så mycket för det. Då har Peter Bohm oberoende begärt ordet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, åhörare, övriga i kommunfullmäktige. Jag vill bara väldigt kort säga så att jag tycker vi ska tänka på att vi har haft underskott i många, många år. Det är ju inte en engångsföreteelse. Läst igenom, jag håller med föregående talare, revisionen har gjort ett väldigt bra jobb. Jag tycker istället att vi alla som sitter här ska ta till oss det här inför våra skattebetalare, kommuninvånare och tänka på hur vi använder skattebetalarnas pengar. Jag tycker vi ska ta åt oss anmärkningen, gå tillbaks och titta och göra en ordentlig analys. Inte för att skydda någon enskild individ, och det är inte meningen att lägga kraften på att säga vem gjorde fel. Vi ska känna ett gemensamt ansvar. Vi är alla 49 stycken här på ett eller annat sätt. Glöm inte bort att ni som sitter på den här sidan, ni har många år också varit med om och haft underskott. Och bland annat i social. Så att jag tycker att vi tar till oss kommunrevisionerna och ser till att göra bättre. Tack. Jag förstod att du yrkade bifall till revisionen. Då har Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Conny. Jag vet inte varför jag valde den höga talarstolen idag, men jag valde den. Så här, Vänsterpartiet har som vana att oftast gå på revisorernas linje. Och det kommer vi att göra även idag. Vi anser att det är inte bara den ekonomiska biten som ligger till grund för det, utan det finns även ett verksamhetsmässigt problem. Och därför så kommer vi att yrka i enlighet med revisorerna. Tack så mycket för det. Då har vi Emma Snellman, KD, Kristdemokraterna, som har begärt ordet. Varsågod Emma. Tackar. Jag ser vad jag skriver här. Ja, vi Kristdemokraterna tycker också att vi behöver lyssna på revisorerna och det arbete som de har gjort tycker vi är bra. Och vi yrkar då på att den här anmärkningen mot socialnämnden ska stå kvar. Så vi vill. Okej. Ja, tack. Tack Emma. Då Maria Nordström Wikström. Nordmark, så var det. Ursäkta.
Född Nordmark och kommer att dö Nordmark. Ja, Okej. varsågod. Tack ordförande. Jo, jag har också pollenproblem så jag hoppas rösten håller oss för det jag tänker säga. Och det jag tänker säga det är att Sverigedemokraterna påtalade redan när vi gjorde den strategiska planen att det här med verksamhet, alltså det vi är uppdragna att utföra och budget, det var inte i balans. Och det har vi väl tagit upp flera gånger att man måste komma till ett nollläge så att verksamheten kan utföra det den är satt att utföra. Med anledning av det här så antogs en budget som egentligen inte kunde klara verksamheten. Och det är det revisorerna påpekar. Därför säger vi att det ska inte riktas någon anmärkning mot socialnämnden, utan i fortsättningen ska man ge förutsättningarna för att nämnden ska klara det den har i uppdrag att göra. Tack. Tack så mycket för det. Då ska vi se, har vi några fler på talarlistan? Varsågod Tobias. Tack så mycket, ordförande. Jag var tvungen att ta en liten paus för jag kunde inte säga allting innan man på andnöd vid förra tillfället. Socialnämnden förtjänar en anmärkning, anser revisorer. Det är något som vi helt står bakom. Men vad som också framgår av revisionsrapporten är ju kommunstyrelsens ansvar i det här. Om man drar en parallell till det privata näringslivet, hur fungerar det ifall man har ett dotterbolag som inte riktigt funkar? Vad har man då så att säga för uppgift då som styrelse? Jo, man kallar till sig dem. Man frågar vid varje tillfälle som det kommer en ekonomisk rapport. Varför har det inte fungerat? Man tar dit ledningen och får förklara sig. Man ger rekommendationer. Man gör på något vis, man agerar för att få ekonomin i balans. Det här kallas inom den kommunala sektorn för uppsiktsplikt. Och det är något som strikt åvilar Vi kommunstyrelsen. hanterar den punkten som nummer 2. Då är Jaha, vi inne på socialnämnden. okej. Då tar vi den som punkt nummer 2. Då får jag tacka för den här gången. Ja, tack så mycket. Då ska vi se. Har vi någon fler på talarlistan eller är vi då redo att gå till beslut? Det verkar så. Då gör vi så här. Revisorernas yrkande som stöds av Conny Sundqvist, Tobias Sundberg, Anders Pettersson, Peter Bom och Emma Snellman ställer jag då mot presidiets yrkande om att ingen anmärkning ska riktas mot socialnämnden. Kan vi göra så? Beslutar då fullmäktige enligt revisorernas yrkande? Beslutar fullmäktige enligt presidiets yrkande? Jag finner att vi har beslutat enligt presidiets yrkande. Reservationer. Votering är begärd och ska genomföras. Jag såg att du hann före klubbslaget. Varsågod. Jo, då är det ju alternativet. De som röstar på revisorernas yrkande röstar ja och de som röstar enligt presidiets yrkande röstar nej. Revisorernas yrkande ja och presidiets yrkande nej. Jag är då på klara med hur vi ska göra det här. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Men gud, förlåt. Måste jag med den här igen. Tobias Sundberg. Då ska vi se så att ni som är också justerare är med här och räknar. Johan Lund. Sara Ligissa. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanny Drander. Lars-Åke
Gevi Rap, du har också anmält jäv. Och det har även... Nej, Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Peter Kristoffersson Lomaka. Katrin Isaksson. Peter Bom. Emma Snellman. Rigmor Åström. Susanne Törnäs. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Matilda Lundström. Eivi Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Tommy Kovero. Jolina Gustafsson. Leif Nordström. Nej. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Får inte rösta. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Helge Stålnack. Nej, du ska inte rösta. Ska vi se. Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Eckeveen. Tobias Nilsson. Han är inte här. Leif Pettersson. Känner jag som den här gubben i Grevinnan och betjänten som lyckas hoppa över björnhuvudet. För nu ropar jag inte upp Paul Holmgren här. Lennart Synnergren. Katarina Palm. Torbjörn Larsson. Harry Hannu. Lars Nilsson. Men är det sant? Nej, men vad dum jag är. Förlåt. Jag har lite oordning på mina papper just nu. Då ska vi se. Helena Isaksson. Jäv. Inger Eriksson. Ja. Sigvard Hedman. Och det var alla. Mm. Ja, varsågod. Ska Jan-Olof Nylander få rösta? Se. Han kom in som ersättare. Vänta, får se. Ja, det stämmer säkert. Jag måste bara kolla. Jag hann inte fylla i vilka som hade jäv. Det är därför det blev lite rörigt. Vi ska se. Det är inte lätt att hålla reda. Ja, Jan-Olof Nylander. Nu är det ingen som känner sig förbigången. Känner ni att ni alla har fått avlägga er röst? Svar ja. Då ska vi räkna här och även så de som justerar.
Nej, men 14, 29 och en avstår. Vad fick ni? Och du fick 14, 30. Men om kontrollräknare, om ni kontrollräknar. Ja, för det är ganska många som hade slutersättare. 29 nej, 29 nej, 14 ja, en avstår. Det stämmer. Ja, då är vi redo här. Då har vi kontrollräknat och omröstningen har då utfallit enligt följande. 14 ja och 29 nej och en avstår. Jag finner då att fullmäktige har beslutat att någon anmärkning inte ska riktas mot socialnämnden. Ja, reservationer tar vi upp också. Ja. Det är ju voterat i och för sig. Så jag säger också det, men vi noterar det i alla fall. Vi vet ju hur ni har voterat. Så. Okej, Ja. då ska jag läsa upp reservationer. Nej, du behöver... Ja. Ja. Nej, det blir tårta på tårta det här. Omröstningen har ju utfallit och i och med det så har man ju avlagt sin röst och sagt vad man vill. Vi ska kolla för säkerhets skull här. Det kan vara intressant. Varsågod. Kan du slå på hans mick? Nu. Ja, tack. Alltså den ordning vi har tillämpat är ju det som ni säger. Att vi brukar ju inte ha reservationer när man haft omröstning. I och med att då vet man ju vad alla har tyckt. Sen om det inte går att reservera sig, det är jag lite osäker på. Men det är ju alltid, så har vi alltid gjort i alla fall. Att har det varit omröstning så har vi inte tagit reservationer. Mm. Jag tänker reservation är ju en markering att man inte står bakom beslutet. Och det har man ju fått genom omröstningen. Ja. Varsågod. På formalian att det måste väl gå att lämna in en skriftlig reservation ifall det skulle vara det. Det muntliga är väl att man röstar. Men den skriftliga reservationen måste finnas ett utrymme för. Mm. Så vi mottager en skriftlig reservation. Om ni anser det nödvändigt så kan ni lämna det här till presidiet. Kan vi göra så? Sorry, ja. Då har vi punkten 2 här också när det gäller ansvarsfriheten här. Och det handlar ju då om det som är riktat då mot kommunstyrelsen. Här yrkar ju då vi från presidiet bifall till revisorernas förslag i revisionsberättelsen att bevilja styrelser och övriga nämnder samt de förtroendevalda i dessa organ ansvarsfrihet. Så varsågod, ordet är fritt. Och här hade ju Tobias då begärt ordet tidigare. Varsågod Tobias. Tack ordförande. Jag var ju tydligen lite för het på gröten tidigare. Men som jag var inne på så har ju kommunstyrelsen en särskild uppgift att genom sin uppsiktsplikt tillse att nämnder inom kommunen fungerar. Att de följer den budget som är satt för dem och att det helt enkelt finns förutsättningar inom nämnden att klara av sitt uppdrag. Revisorerna har ju förvisso inte riktat någon anmärkning mot kommunstyrelsen. Men de har i allra högsta grad riktat kritik. Sån kritik att den egentligen enligt vårt tycke kanske skulle ha förtjänat en anmärkning. Vår uppfattning är ju att kommunstyrelsen inte
har gjort sitt yttersta för att få socialnämnden och socialförvaltningen att fungera. Vi får ju inte glömma bort att det är kommunstyrelsen som har ansvar över tillsättning av tjänster. Det är kommunstyrelsen som har ansvar att tillse att även det fungerar. Och till syvende och sist så är det kommunstyrelsens ordförande som har att ta upp dessa frågor på dagordningen. Vi uppfattar det som att revisorerna ändå har gjort en bra avvägning. Vi ser revisionsrapporten som att den har varit väldigt, väldigt ingående. Och den här gången så har de kommit fram till att ingen anmärkning ska riktas mot kommunstyrelsen. Vi tänker inte göra någon annan bedömning. Men vi noterar att det är en kraftfull kritik som har riktats mot kommunstyrelsen. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då har Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Därefter Claes Nordmark, Socialdemokraterna. Nej, vi har inte ansett det nödvändigt. Och det här är ju på inrådande av våran jurist. Då så, varsågod Conny. Det var det du ville. Ja, då går ordet till Claes Nordmark. Varsågod Claes, Socialdemokrat. Ordförande, ledamöter, media och åhörare. Vad gäller övergripande budgeten för kommuner och kommunstyrelsen så framgår revisorerna att de tycker att det är lite oroväckande med de underskott som finns. Och jag tänker att alla här, vi känner ju till varför underskotten finns. De är tagit transparent, de har tagits bred enighet, det vill säga att vi måste satsa pengar nu för att ta del av de positiva effekterna av Bodens samhällsomställning. När stålverket byggs, och det måste flytta in väldigt många människor på väldigt kort tid. Bygger vi inte ut Boden som samhälle nu, då kommer folk att bo någon annanstans. Det är ett faktum och därför går underskott de här närmaste åren. Sen är just planen att i och med att människor flyttar hit så kommer vi få in mer skattemedel och så kommer att jobba ikapp underskotten. Så ser det ut på en övergripande nivå och det känner vi alla till så jag ska inte rota runt i det alldeles för mycket. Vad gäller kommunstyrelsens ansvar för socialnämnden, jo men vi har en fortlöpande dialog med socialnämnden. Det kommer rapporter fortlöpande när året nu ser ut och socialnämnden har en långsiktig plan som man arbetar för att få en budget som kommer i balans. SOS har drabbats av kostnadsökningar. SKR har konstaterat att alla kommuner så har socialförvaltningarna ofta väldigt tufft och det ska behövas mer statsbidrag. Det har vi inte sett röken av än så länge. Regionerna har fått det men inte kommunerna. Och sen också tycker jag att det är en styrka också att socialnämnden, där sitter politiker från olika partier, majoritet och opposition och som var eniga bakom yttranden som socialnämnden lämnade. Som också visar på att nämnden jobbar i bred enighet för att vi ska ha en ordning och vi ska få budget i balans. Men det kan komma att ta lite tid. Så att med det så vill jag yrka bifall till liggande förslag till beslut. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Här har då Tobias Sundberg begärt en replik. Varsågod Tobias. Ja, jag tycker att det blir lite grann att skjuta bredvid målet här. Absolut, Boden är i en stor samhällsomvandling. Vi vet att det är stora satsningar som sker på grund av det. Men socialnämndens underskott beror ju inte på detta. Det är 50 miljoner kronor drygt. Som är ett underskott som absolut inte har med samhällsomvandlingen att göra. Utan som har med en åldrande befolkning att göra. Som absolut är förutsägbart. Claes Nordmark hävdar i sitt anförande att vi har en fortlöpande kontakt med socialnämnden. Ja visst, det har vi. Vi får en rapport från dem inför varje kommunstyrelse. Men vars är ansvarsutkrävandet? Det saknas. Med en nämnd som har den här magnituden av underskott och som har haft det under så många år så måste kommunstyrelsen agera. Man kan inte bara kräva in att få en kostnadsunderlag en gång i månaden och sen nöja sig med det. Man behöver ta in ledningen i varje kommunstyrelse och fråga varför går inte kalkylerna ihop? Vad tänker ni göra åt det? Och så har inte gjorts. Och det här ansvaret vilar tungt på dig, Claes Nordmark, som kommunstyrelsens ordförande. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Claes har begärt en svarsreplik. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Och här så är ju såklart inte jag enig med Tobias angående att KS inte tar sitt ansvar. Vi har en fortlöpande dialog.
Vi har en långsiktig plan tillsammans med oss för att få ordning och reda på skutan. Men om man vill kräva en budgetbalans här och nu, då måste man också som de kräver i samma andetag också börja skriva vad är det som SOS behöver skära ner på? Eller ska andra nämnder skära ner på sin verksamhet för att finansiera SOS underskott? Det är någonstans där vi landar till slut. Och där kommer inte vi landa för majoriteten, utan att vi har en långsiktig plan tillsammans med SOS som vi ser kommer i start. Men det kommer att ta lite tid. Tack. Tack. Då var det replikskiftet avslutat. Då ska vi se. Lars-Åke Wikström hade begärt ordet. Sverigedemokraterna. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande, presidium. Det är som lite grann med tveksamma steg jag går upp här, för i förra ärendet var jag jävig. Men inte i det här. Men det är ju så att under ett antal år så har den här nämnden som vi nu diskuterar gått med kraftfulla underskott rätt länge. Och då kan man ju se det på två sätt. Antingen så fungerar inte förvaltningen och nämnden, eller så fungerar inte budgetprocessen. Det är alltså en obalans mellan verksamhet och ekonomi. Och då borde man se över helheten. Man kanske måste starta från början och se till att man ger rätt förutsättningar för att en verksamhet ska fungera. Det kan inte vara så att man startar med ett återbetalningsansvar på x antal miljoner varje år som man sen ska hämta in under pågående arbete. Jag skulle inte vilja jobba i den förvaltningen, eftersom att det måste vara ett arbetsmiljöproblem för personalen att hela tiden känna spara, för vi har inte möjligheter att gå i mål. Utan jag tycker att vi ska tänka igenom det här från början och se över helheten. Det är en obalans mellan verksamheten och ekonomin. Och då får man ta tag i det i den ekonomiska processen. Tack. Jag kände att du var lite på fel ämne där, men okej. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan och Tobias har begärt ordet. Varsågod Tobias. Tack så mycket, herr ordförande. Jag tänker att den här frågan ska inte gå för lättvindigt förbi. Den här behöver debatteras för att vi behöver en gång för alla göra upp med hur vi ska ha den ekonomiska förvaltningen i Bodens kommun. Lars-Åke Wikström var inne på det. Det är en bredare fråga. Det här gäller kommunen. Men i det här fallet så är det nämnden, det är socialnämnden, som inte klarar av att följa budget. Vad det beror på, om budgeten är för liten, eller om det helt enkelt är för att nämnden, förvaltningen, inte klarar av att följa de mål som har givits dem, det lämnar jag osagt. Vad vi kan säga är att socialnämnden, socialförvaltningen i Boden, är på ett nationellt perspektiv en väldigt dyr verksamhet. Vi ligger ungefär en femtedel över, vad ska man säga, rikssnittet för vad en kommun i våra storlek borde ligga på. Det motsvarar ungefär 200 miljoner varje år. Det är ohyggliga summor pengar. Kommunstyrelsens ansvar i det här är inte lättvindigt. Nämnden har absolut det övergripande ansvaret. Men det är kommunstyrelsen som har att tillsätta hela organisationen för den här verksamheten. Kommunstyrelsen måste börja agera i denna fråga ifall vi ska få en socialnämnd som faktiskt fungerar och håller sig till budget. Socialnämndens ledamöter ska inte hållas ensamt ansvariga för det här. Det är inte bara socialnämnden som har ett problem i det här. Det är hela kommunfullmäktige. Det är hela kommunstyrelsen. Vi måste tillsammans agera i dessa frågor för att faktiskt få en verkan. Tack så mycket. Tack. Claes Nordmark, då Socialdemokraterna begärt replik. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Och det känns faktiskt rätt skönt att inte få stå i kavaj här idag. Och det betyder dock inte att handskarna är av, utan det betyder att det är väldigt varmt i kommunfullmäktigesalen. Ja, Tobias, du är inne på att KS tar det lättvindigt sitt ansvar på SOS. Och det är så långt ifrån sanning man kan komma. Och det är lätt att kleta ord på den så att vi tar lättvindigt. Det gör vi inte. Det är fortlöpande rapporter, fortlöpande dialog och det finns en långsiktig plan.
Jag håller verkligen med, frågan bör absolut diskuteras. Så nu är det intressant. Nu kom det något som jag tolkade som ett förslag från Tobias, att SOS bör spara 200 miljoner kronor per år, för det är vad SOS har i högre kostnader än riksgenomsnittet. Och då blir det intressant, för ska man spara 200 miljoner kronor per år på SOS, då kommer verksamheter att få skära ner ganska rejält. Så. Jag tolkar ett förslag, det är säkert inte det, men det var bara något som jag hörde i alla fall. Och jag tycker att KS tar inte lättvindigt på sitt ansvar för SOS. Det är långt ifrån sanning. Tack. Tack så mycket för det. En svarsreplik då från Tobias. Varsågod Tobias. Vi har ju hört några tillfällen nu här Claes Nordmark hävda att det finns en långsiktig plan för SOS. Claes, du går nu in på ditt 6:e år som kommunalråd och kommunstyrelsens ordförande i Boden. Hur långsiktig är denna plan? Hur långt sträcker det sig? 6 år är ändå en ganska lång tid att få budget i balans för en enskild nämnd. Att du dessutom har en nämnd som är 20% dyrare, 200 miljoner, borde ge för handen att de borde kunna följa den budget som är satt för dem. Tack så mycket. Tack. Då var det replikskiftet avslutat. Då har Egon Paolo begärt ordet. Varsågod Egon. Tack för det ordförande och åhörare. Jag vill bara påpeka att vi moderater har sedan en tid tillbaks begärt att man ska göra en oberoende granskning av socialnämndens socialförvaltningsverksamhet. Och då görs det av någon sakkunnig som kan reda ut, är organisationen rätt? Ja, jag kan inte stå här och säga att den är det. Men är den rätt eller inte rätt? Gör vi rätt saker och gör vi på rätt sätt? Någonting är uppenbarligen fel. Men jag vill påpeka att vi moderater har sedan tidigare begärt en oberoende granskning av socialnämnden och socialförvaltningen. Och det är ett mycket tydligt förslag som vi har tagit upp förut från Moderaterna, och jag önskar att det sker. Vi får väl antagligen skriva en motion. Jag vet inte hur vi ska få det här att ske, men det bör absolut ske. Tack för ordet. Tack. Jag vill påpeka att socialnämndens ansvarsprövning, den har vi redan avslutat. Då ska vi se. Har vi några fler på talarlistan? Jag finner att så är inte fallet. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutade vi i fullmäktige enligt presidiets yrkande att yrka bifall till revisionernas förslag i revisionsberättelsen att bevilja styrelsen och övriga nämnder samt de förtroendevalda i dessa organ ansvarsfrihet. Kan vi göra så? Svar ja. Då är vi inne på punkten 5 på ärendelistan på dagordningen. Och punkten 5 och 6 handlar ju om 2 motioner. Dels är det svar på motion från Anders Pettersson om att förändra det ekonomiska omställningsstödet som var bordlagt vid förra mötet. Och sen ändringen av bestämmelsen om omställningsstöd och pension för förtroendevalda. Och mitt förslag är att vi bordlägger dessa 2 ärenden till nästa fullmäktige, då vi också ska behandla en motion i samma ärende ställd av Moderaterna. Kan vi göra så? Svar ja. Då har vi punkten punkten 7, kvalitetsuppföljning samhällsbyggnadsnämnden. ROSI, underhållsbehov, gator och vägar. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner kvalitetsuppföljningen för status på gator och vägar. Varsågod. Kommunfullmäktige har i strategiska plan 2022-2024 särskilda uppföljningar gett samhällsbyggnadsnämnden i uppdrag att följa upp status på gator och vägar. I uppdraget anges att uppföljningen ska avgränsas så att den fångar väsentligheter utan att för den skull bli alltför omfattande och resurskrävande. Tekniska avdelningens kvalitetsuppföljning visar att inom den närmaste 5-årsperioden fram till och med 2028 är 45% av det totala gatunätet motsvarande drygt 87 kilometer gator
i behov av någon form av beläggningsåtgärd. Det har totalt sett ökat med 4 procentenheter jämfört med förra året. Av det totala gång- och cykelnätet är 37% motsvarande drygt 29 kilometer som i någon form borde vara åtgärdat enligt grundberäkningen senast under 2023, alltså före 2024. Jämfört med förra året har det minskat med 2 procentenheter. Inom den närmaste femårsperioden fram till och med 2028 är 57% av den totala gång- och cykelnätet motsvarande cirka 45 kilometer gång- och cykelbanor i behov av någon form av beläggningsåtgärd. Det har totalt sett minskat med 4 procentenheter jämfört med förra året. Gång- och cykelnätet håller dessvärre en väldigt dålig standard. Drygt en tredjedel av gång- och cykelnätet är i behov av någon form av åtgärd nu. Vid en jämförelse med drygt 50-tal kommuner runt om i Sverige där ROCI används så är Bodens standard på gång- och cykelvägarna mycket sämre än genomsnittet. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, varsågod. Jag finner ingen på talarlistan. Jaha, där fanns det en. Egon Palo, ursäkta mig. Varsågod Egon. Moderaterna. Tack för det ordförande, ärade ledamöter och åhörare. Ja, förra gången den här frågan var upp så tog jag upp det också att det måste, genomgången och upprustning av våra vägar måste takta samman med VA. Nu vet jag, och ni kan få gatunummer och gatunamn eller vad ni vill, att man har gjort reparerat vägbankar och lagt beläggning på fullständigt vedervärdig vatten- och avloppssystem. Och med 100% säkerhet så kommer man måste gräva upp vägen igen. Det här är ingen bra hantering av skattebetalarnas pengar. Sen så vet jag, när Kyrös var gatuchef tidigare så gjordes det en ROCI-analys utav kommunens alla vägar och gator. Och då var resultatet ett helt annat. Här står det i uppdraget att det ska anges att uppföljningen ska avgränsas så att den fångar väsentligheten utan att den för den skull bli för resurskrävande. Alltså gör någon smekning över det här. Alltså vi vill ju veta, jag som fullmäktigeledamot vill ju veta hela skicket. Inte att det är avgränsat till för att inte vara så resurskrävande. Jag kommer inte yrka på någonting, men jag tycker inte att det är okej mot fullmäktiges 49 ledamöter och befolkningen. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då ser jag att nu har vi inga fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då har vi punkten 8 på dagordningen. Det handlar om ett yttrande över ett Bodenförslag. Anlägg en pumptrackbana för kickbike och cyklar. Och här är då förslaget att kommunfullmäktige anser Bodenförslaget som besvarat då ett arbete redan pågår för att anlägga en bana. Varsågod, ordet är fritt. Anders Pettersson har begärt ordet. Varsågod Anders. Tack ordförande. Vi hade ju en debatt i kommunstyrelsen omkring det här Bodenförslaget. Det är visst kraxigt lite varstans här idag. Och förslaget till beslut är ju att man ska anse den här Bodenförslaget besvarat. Jag tycker ju egentligen att det förslag man har, det är ju att man avslår Bodenförslaget. Med tanke på att man då ska anlägga någon liknande anläggning uppe på Gruvberget. Men nu har man valt att säga att man anser den besvarad. Motiveringen som majoriteten kom med när vi hade kommunstyrelsen, det var ju att skulle man göra någon ytterligare anläggning, då skulle det ju vara en konkurrens
gentemot de som då bygger den här banan uppe på Gruvberget. Vi hävdar med bestämdhet att det här är egentligen två helt olika saker. Den som skriver det här Bodenförslaget är ju egentligen grundtanken att skapa en mötesplats för framförallt barnfamiljer där man har möjlighet att utöva den här typen av verksamhet. Man har möjlighet att träffas, en social samlingspunkt helt enkelt för barnfamiljer. Det är någonting helt annat än det som håller på att anläggas uppe på Gruvberget. Det är fantastiskt det som ska göras på Gruvberget, det är ingen tvekan om det. Men vi anser att det här är två helt olika saker. Vi har varit i kontakt med den som har skrivit Bodenförslaget och vet andemeningen bakom precis det jag beskriver. Vi har varit i kontakt med cykelklubben som ska bygga upp de här grejerna i Sävast. De uppfattar inte det här som någon form av konkurrens. Utan hellre ser de det här som ett förslag som skulle gynna just den här typen av aktiviteter och intresse kring just de här sakerna. Sen tycker ju vi att man har gjort det lite enkelt för sig genom att bara hänvisa till att nu ska det byggas en anläggning uppe på Gruvberget. Och i och med det så anser vi det här förslaget besvarat. Vi tycker ju att man hade kunnat gå lite djupare in i det här, fundera över, finns det möjligheter att göra någonting sånt här i centrala stan? Platser, lämpliga platser, ungefär vad handlar det om i pengar, kostnader och sådär. Men här har man ensidigt valt att bara hänvisa till det som ska byggas på Gruvberget. Och det tycker vi att Bodenförslaget förtjänar en bättre utredning än så. Så att man verkligen vet vad det är man pratar om. Och att hävda att det skulle vara ett konkurrensförhållande, det är direkt felaktigt i det här fallet. Av den anledningen så föreslår vi att det här ärendet ska återremitteras. Och det är ju lämpligt att det återremitteras till nämnden för kulturfritidsunga och att man där får studera det här lite närmare. Så att vi i alla fall vet vilka konsekvenser det här för med sig. När vi får det på bordet och vet om det finns platser där det skulle vara möjligt att göra det, om vi vet ungefär hur mycket det skulle kosta i pengar, ja då får vi ta nästa beslut om vi ska genomföra det eller inte. Men jag tycker att Bodenförslaget förtjänar en bättre utredning än så här. Därför yrkar vi på återremiss. Tack. Tack så mycket för det. Då har Lena Pansare, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Lena. Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Jag har också varit i kontakt med Erika Aronsson som var Boden-förslagsställaren här. Så sent som i fredags, så vi hade en bra diskussion. Det framkom ju också när man går in i Sävas cykelklubbs förslag på hur de ska göra en pumptrackbana, så är det ju inte bara en tuff bana för de som tränar mountainbike eller så, eller vad det heter. Inte så insatt i det. Men de kommer också göra en mindre bana för barn. De kommer att... hon var väldigt nöjd med det. Ni kanske har diskuterat med henne tidigare, men nu, för när hon lämnade Bodenförslaget, då var det ju så att det var bara inlämnat att de ville ha pengar. De hade inte fått pengarna än, Sävas cykelklubb. Och nu är förslaget från dem då att bygga den här, och då är det både för små barn och för stora barn och familjer. Och jag frågade om jag fick nämna hennes namn och det var okej. Så Erika var väldigt nöjd med hur det skulle utformas och att även små barn och familjer kan träffas. Det enda som vi gemensamt tyckte var ju att det kan vara lite problem att ta sig dit. Man kanske måste ha bil, långt att cykla om man har små barn och så vidare. Men det är väl en diskussion vi får ta om bussåkandet då kanske.
eller hur man ska göra. Vi förstår ju alla att det kan bli trångt att anlägga någonting i stan centralt som det ser ut nu med byggande och så. Så jag yrkar på kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Då ska vi se om vi någon fler på talarlistan. Anders Pettersson hade begärt replik där på Lena. Varsågod Anders. Jaså, var det det? Jag tyckte du gjorde så här. Nej. Då ber jag om ursäkt. Varsågod Anders, då har du begärt ordet. Tack. Jag tänkte bara påminna oss lite grann om vad vi själva säger i både våra måldokument och i samband med uppföljning av saker och ting. När det gäller saker och ting, till exempel det här med att anordna mötesplatser, möjlighet att träffas, det sociala umgänget med varandra och sådana saker. När man läser årsbokslutet så finns det ju en massa uppföljningar utav alla våra mål inom alla verksamheter. Det finns bland annat ett mål som ganska tydligt handlar om just den här typen utav anordningar, anläggningar eller vad vi ska säga. Och i årsbokslutet så har vi själva tillsammans, kommunfullmäktige, landat i några rekommendationer. Utifrån vad har hänt under 2023 så ska man väl dra lärdom av saker och ting och då har det också skrivits ner ett antal rekommendationer. Och en av de rekommendationerna, där står det så här: utifrån resultat i bland annat medborgarundersökningen dras slutsatsen att medborgarna bedömer att det behövs ett bättre utbud för mötesplatser, framförallt för unga. Sen finns det flera andra sådana saker där just det här med att åstadkomma mötesplatser kommer igen på en rad olika ställen. Både i form av rekommendationer men också i målsättningar som vi själva har. Och då tycker jag, när det kommer ett Bodenförslag på det här sättet, är det inte rimligt att man i alla fall sätter sig ner, fördjupar sig i det och tittar lite närmare på det. Vi säger inte det där ska genomföras, men det borde i alla fall utredas så att man vet vad det är man pratar om. Av den anledningen så tycker jag absolut att ärendet ska återremitteras för en djupare granskning så vi har ett bättre underlag att kunna ta ställning till. Så jag vidhåller yrkandet. Tack. Tack för det. Och då har Lena begärt replik på Anders Pettersson. Varsågod Lena. Mötesplatser är jätteviktigt att vi har i kommunen för både unga och gamla och alla. Att det är tillgängligt för alla också, viktigt. Men jag tänker här att vi har faktiskt 4 årstider också i Boden. Vi behöver kunna ha mötesplatser som fungerar året om. Och vi kommer att få en väldigt fin anläggning tack vare Säva cykelklubb och övriga intresserade som är kring den pumptrackbanan. Så jag yrkar fortfarande på kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det. Då ska vi se, då har Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande, presidium, fullmäktigeledamöter. Vi har väl kommit egentligen så att vi pratar om 2 stycken separata saker. Det ena det är ju så att säga det Bodenförslaget där de vill ha en trackbana uppe på Gruvberget. Och sen har vi då Anders som vill ha en återremiss för att han vill ha en mötesplats in i stan. Jag kan ställa mig bakom Bodenalternativet att vi borde ta och utreda om vi inte kan se till att vi får ett motsvarande för småknoddar här inne i stan. En mötesplats där familjer kan gå, cykla och komma till den här mötesplatsen och ha ett möte. Det är inte så enkelt för alla människor att ta sig upp på Gruvberget. Jag tänker framförallt på de som inte har bil och som kanske då bor i de delar av stan
som är lite grann fjärran. Så att det blir väl antagligen så att vi får inkomma med en motion och begära att vi utreder att få en motsvarande anläggning någonstans lämpligt i stan. Men så att säga, vi har kommit till 2 olika ärenden tror jag. Tack. Tack för det. Stämmer nog bra det. Då ska vi se, då har Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Conny. Tack ordförande. Nu hamnar jag i den höga talarstolen igen, men den är närmare. Jag ska börja med att yrka bifall till Anders Petterssons återremissyrkande. Jag anser att det här underlaget har inte varit tillräckligt bra helt enkelt. Vi har inte någon ekonomisk analys av vad det skulle kosta, och man säger att det är en konkurrens mot cykelklubben, vilket Anders då påpekar att det absolut inte är. Därför yrkar även Vänsterpartiet på återremiss. Tack så mycket för det. Då ser jag att vi har inga fler på talarlistan. Då har vi först att ta ställning till återremissyrkandet. Så då frågar jag fullmäktige, ska frågan avgöras idag? Ska frågan avgöras senare? Jag finner att frågan ska avgöras idag. Votering är begärd. Nu ska vi se. Nu är ni på banan igen. Ni som tidigare var jäviga. Då har vi 2 förslag. Dels Anders Petterssons förslag om att återremittera ärendet. Och då ni som röstar enligt Petterssons förslag röstar ja. Och ni som röstar enligt... kan vi ta det så? Tvärtom, varför det? Ja, men då, enligt kommunstyrelsens förslag, ni röstar ja. Och ni som röstar enligt Anders Petterssons förslag röstar nej. Jo, hon läser upp den. Ta det lugnt Anders. Kommunsekreteraren läser. Ja, vad bra. Då har vi motiveringen här. Jag läser upp den. Ärendet återremitteras till Nämnden för kultur, fritid och unga för utredning av förutsättningar, konsekvenser och möjligheter att anlägga en pumptrackbana enligt Bodenförslaget med placering i centrala Boden. Varsågod. En ordningsfråga begär. Att det inte står så i Bodenförslaget är ju naturligtvis inte en anledning till att vi inte kan återremittera ärendet med den motiveringen. Nej, det är det absolut inte. Det är ju fullmäktige som beslutar om vi får återremittera ett ärende med den motiveringen. Ja. Lena Golkull hade begärt ordet. Varsågod Lena. Jag måste säga att jag tycker hela förfarandet blir väldigt märkligt. Lena Pansare har varit i kontakt med den som har skrivit medborgarförslaget, Bodenförslaget. Hon är nöjd och tycker att det är precis enligt den intention som hon har skrivit. Och nu ska vi återremittera och utreda något annat. I sådana fall tycker jag det är dags för en motion från Bodenalternativet om att utreda något annat. Men inte att vi ska återremittera ett Bodenförslag där plats inte är angiven. Jag tycker det blir väldigt märkligt. Tack. Tack för det. Replik. Varsågod Conny. Nu, du får tycka att det är märkligt, men det är kommunfullmäktige som tar ställning i återremissmotiveringen om den godkänns eller inte. Tack för det. Nu har vi i alla fall att ta ställning till det återremissyrkandet. Bägge två hade ju varit i kontakt med förslagsställaren här, så att jag tycker definitivt att vi kan ta ställning till återremissyrkandet. Och ni som röstar enligt kommunstyrelsens förslag då röstar ja. Och ni som röstar enligt Anders Petterssons förslag röstar nej. Då får vi ta ställning till återremissyrkandet. Varsågod.
Tack. Med viss prestationsångest så kör vi den här voteringen. Ja. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Johan Lund. Sara Legissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanny Durander. Lars-Åke Wikström. Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Peter Kristoffersson Lommaka. Katrin Isaksson. Peter Bom. Emma Snellman. Rigmor Åström. Susanne Törnäs. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Matilda Lundström. Eivy Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Tommy Kovero. Julina Gustafsson. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Helge Stålnacke. Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekevén. Leif Pettersson. Paul Holmgren. Helena Isaksson. Inger Eriksson. Sigvard Hedman. Och det var alla. Det var alla. Då ska vi se här om justerarna är med också här. Vad fick ni? Ja, jag fick det första så räknade jag om det så det stämmer säkert. Får jag bara kolla mina ja igen. Ja, 27 ja. 27 ja och 21 nej. Omröstningen har utfallit och enligt följande 27 ja och 21 nej. Var det så? Tack så mycket för det. I och med det så har ju återremissyrkandet då fallit. Nej, då vart det återremiss. Vad då? Det vart minoritetsåterremiss. Ja, okej. Så är det. Det var en minoritetsåterremiss. Så var det. Då ska vi se. Jag tycker vi gör så här. I och med det så är vi inne på punkten 9. Jo. Ja, just det. Ja, jag tror det är avslutat. Men jag föreslår följande, att klockan är nu så pass mycket som 10:25 och jag föreslår då att vi tar en paus till 10:15. Kan vi göra så? Svar ja. Vi ajournerar sammanträdet till 10:15.
redo att fortsätta förhandlingarna? Då är vi inne på punkten 9 på dagordningen och det handlar också om en motion från Astrid Sundström Lindström, Centerpartiet, utreder den strukturella bristen på jämställdhet mellan förvaltning och vilken effekt den får för medarbetarna. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad. Varsågod. Ja. Ursäkta mig. Jag är inne på fel. Ja. Micken är inte på. Så, nu. Hopp. Centerpartiet yrkade att Bodens kommun... Centerpartiet yrkade att Bodens kommun initierar en utredning för att synliggöra den strukturella brist på jämställdhet som råder med de kvinnliga kodade och de manligt kodade förvaltningarna avseende hälsa, stress, möjlighet att ta ut friskvårdstimme, mängd arbetsuppgifter, tid för administration, möjlighet till raster, övertid, antal medarbetare för chefer, möjlighet för gemensam tid för arbetsträffar etc. Rapporten om chefernas förutsättningar i chefoskopet kommer att belysa skillnader mellan kvinnodominerande och mansdominerande förvaltningar. Med undantag för nyttjandet av friskvårdstimmen kommer samtliga frågor i motionen att besvaras. Hälsa och stress har indirekt undersökts i chefoskopet genom att synliggöra organisatoriska förutsättningar som leder till stress, sjukfrånvaro och ohälsa. C-chefers arbetsuppgifter har kartlagts i rapporten och kommer också att redovisas. Tack så mycket för det. Och här har Astrid Sundström Lindström också begärt ordet, Centerpartiet. Varsågod Astrid. Ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare och lyssnare. Det är samma person egentligen, åhörare och lyssnare. Jag vet ju om att det är inte ett jämställt förhållande mellan de olika förvaltningarna. Jag vet ju också sedan tidigare att det med att ta ut friskvårdstimmen är ju nästan omöjligt för de som jobbar inom socialförvaltningen. Det vet vi också, så att vi vet att det här är jättemycket att jobba med. Men nu är det så här att vi fick på arbetsutskottet, KS arbetsutskott, förmånen att lyssna till en föreläsning av professor emerita, eller väldigt tjusigt, Annika Härenstam som vid Stockholms universitet som forskar om offentlig sektors ledarskap eller ledarskap och arbetsmiljö. Det var en fantastisk föreläsning som verkligen förklarade hur det var att till exempel vara första linjens chef, vara en rektor till exempel, eller en enhetschef med de uppgifter man har att göra och hur styrning och ledning, struktur inte riktigt fungerar så bra inom offentlig sektor, åtminstone inom de oerhört stora förvaltningarna som både SOS och utbildning har. Och förklaringen också varför chefoskopet är så oerhört bra, och det är ett väldigt bra utbildning och det är en bra grund att gå på för att fortsätta jobba för ökad jämställdhet, för att det ska fungera, och det måste göras i alla led. Så jag känner att det finns ett anslag, ett jätteviktigt anslag, ett jätteviktigt arbete som är på gång som måste fortsätta. Det krävs handlingsplaner och det kommer att ta tid. Vi vet också att ekonomin är som ekonomin är och vi vet att socialförvaltningen inte har tillräckligt, åtminstone känner de det som jobbar på golvet. Det gör inte heller de som jobbar inom skola. Det är trångt, det behövs göras mycket, det behöver
Någonting som var verkligt fascinerande, det var beskrivningen av hur det fungerar, alltså den strategiska nivån. Det sitter då politiker och tjänstemän och de kommer på jättebra idéer om hur man ska kunna göra och förändra för att det ska bli bra. Och sen så ska man trycka ner det då längst ner, så det första linjens chef ska då se till att det funkar på golvet. Men man har inte kollat i förväg, kommer det här att fungera? Hur kommer det att tas emot? Kommer man att vara tvungen att göra någonting för att det ska fungera? Och det är det där som är jätteintressant och som jag tror att ger man det här tid, jobbar man med det, så kommer det att bli bra. Så därför så tycker jag att det var bra att min motion blev besvarad. Lite grann kan jag tänka, hur mycket skiljer friskvårdstimmen för de som verkligen behöver det som mest? För det måste jag säga, man har militärer, poliser, de har väl ett visst antal timmar man måste träna. Men de som jobbar med de tunga jobben inom vården, de har ingen möjlighet att få ut någon friskvårdstimme. Så det finns någonting där som man verkligen behöver tänka på när det gäller hälsa. Men tack så väldigt mycket för en utomordentligt bra föreläsning och jag önskar att alla fick höra den. Tack. Tack så mycket för det. Och då har Beatrice Öhman, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Beatrice. Tack ordförande, kommunfullmäktige, ledamöter, åhörare, press. Jag tänkte, tack så mycket för att du tycker att det är ett bra svar att betrakta motionen som besvarat. Jag känner att jag ska förklara lite grann varför det är så, eftersom det är mycket viktigt. Jag börjar i den ändan att på vårt senaste socialnämndssammanträde nämnde vi precis professor Härenstam och har gett i uppdrag att undersöka om vi kan få hennes föreläsning på socialnämnden till hösten, om det är på något sätt genomförbart, eftersom det är ju en logisk fortsättning av ett arbete som nämligen började före covid, där man faktiskt alltså kommunledningen hade gett i uppdrag att undersöka chefernas förutsättningar på de olika förvaltningarna. Där den första rapport som kom var ju absolut nedslående när det gäller nämligen antal personal under varje enhetschef, arbetsförhållanden, kontakt med brukare, kontakt med anhöriga, hur otroligt betungande det är att jobba i den verksamheten. Och en del av det hela är ju så att man oavsett om det är på grund av vikariebrist eller på grund av allmän stress inte hinner ta ut en friskvårdstimme. Och att det blir ju väldigt ojämställt mellan de olika förvaltningarna när man inte kan välja, oavsett om det är lunch, om det är under arbetstiden, efter arbetstiden, det går helt enkelt inte. Sen får man inte glömma att det är en verksamhet som pågår 24/7, vilket också gör en jättestor skillnad med de andra. Sen kom covid och arbetet gick i stå. Däremot begärde jag ju ett uppdrag i strategiska planen då att handlingsplanen skulle faktiskt bli ett kommunfullmäktige ärende så att även återrapporteringen skulle komma tillbaka till kommunfullmäktige. Vilket var väldigt viktigt. Den föredragning vi fick på kommunstyrelsens arbetsutskott var precis som Astrid säger absolut fantastisk. Jag tycker i det sambandet att man faktiskt borde fundera på att ha den presentationen på kommunfullmäktige just därför att handlingsplanen var ett uppdrag i strategiska planen. Ett slutord. Vi använder ordet chefoskopet som om alla redan visste vad det är. Chefoskopet är ett utredningssystem som har skapats av Sunt arbetsliv. Det är ett samarbete mellan Sveriges kommuner och regioner och alla fackförbund i Sverige för att skapa bättre arbetsmiljö. Så chefoskopet har varit del av ett långsiktigt arbete att förbättra chefernas förutsättningar i Bodens kommun, och professor Härenstam är tydlig med två saker. Det ena är att man måste ha goda förutsättningar för sina första linjens chefer och samarbetet med de, alltså överliggande då, verksamhets- och förvaltningschef, för att kunna ha en bra arbetsmiljö för alla som jobbar operativt i en social förvaltning.
Det andra är att det presenterades hur vi politiskt och i förvaltningen har börjat jobba under det senaste året med det, och då var professor Härenstam väldigt tydlig med att vi är fullständigt rätt ute. Så jag tycker att vi borde ha den där presentationen på kommunfullmäktige. Tack. Tack för det. Då har Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Conny. Är micken på? Jajamän. Tack ordförande. Först vill jag tacka Astrid för en mycket bra och viktig motion. Och sen vill jag säga att det här är ett så pass prioriterat ärende för Vänsterpartiet. Och vi vill verkligen ha en specificerad utredning gällande just det här. Och med tanke på det du nämner om friskvårdstimmarna så är det väldigt viktigt. Därför yrkar vi bifall till motionen. Tack. Tack så mycket för det. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan. Då har vi 2 förslag till beslut. Dels förslaget som har bifallit av Astrid och av Beatrice om att fullmäktige ska anse motionen besvarad. Sen så Conny Sundqvist förslag att, hur var det du ställde den? Att motionen ska bifallas, ursäkta mig, bifall. Jag ställer de 2 förslagen mot varann, kan vi göra så? Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Beslutar fullmäktige enligt Conny Sundqvists förslag? Jag finner att fullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Reservation från Vänsterpartiet. Har du noterat detta? Tack så mycket för det. Då har vi punkten 10 på dagordning. Det handlar om en motion från Maria Wikström Nordmark, Sverigedemokraterna, inför avdelningar för demensdrabbade under 80 år. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige anser motionen vara besvarad. Varsågod. Maria Wikström Nordmark, Sverigedemokraterna, och Inger Eriksson, Sverigedemokraterna, har lämnat en motion till kommunfullmäktige, och i denna föreslås att Bodens kommun ska införa speciella avdelningar för de under 80 år med demensdiagnos. Personal som arbetar på dessa avdelningar ska ha en adekvat utbildning för den diagnosen, och Bodens kommun säkerställer underlag för beräkningar av hur många individer, kommunmedborgare, som kommer att behöva denna vårdform. Antalet personer med demenssjukdomar kommer att öka, och en skattning indikerar att antalet nyinsjukna internationellt är närmare 25 000 personer än 20 000 personer per år. Skattningen av antalet demenssjuka yngre personer är osäkert. Debuterar sjukdomen före 65-årsåldern kallas den för demenssjukdom hos yngre eller tidigt debuterade demenssjukdom. Det finns få boenden i landet som riktar sig till yngre personer med demenssjukdom, och man kan påvisa att yngre personer som drabbas av demenssjukdomar kan ha andra behov och kräva andra resurser hos äldre. Bodens kommun har flertalet särskilda boende för brukare med demensdiagnostik, och socialnämndens äldreboende har ett multiprofessionellt teambaserat arbetssätt som bland annat utgår från kvalitetsregistren Senior Alert och BPSD. Den personcentrerade vården och omsorgen underlättas av att vården och omsorgen är just multiprofessionell och teambaserad. Och syftet med detta är att bidra i kontinuiteten med vården och omsorgen för att underlätta bedömningar som kräver fler kompetenser. Tack så mycket för det. Varsågod, ordet är fritt. Och det här har Maria Nordmark begärt ordet. Varsågod Maria. Ja, tack ordförande, presidiet, fullmäktige ledamöter, åhörare och press.
det är viktigt att läsa att svaret vi har fått, att man tar till sig att yngre personer har ett annat behov än äldre när man har fått den här demens eller drabbats av en demenssjukdom. Den kan ju se ut på lite olika sätt. Och man konstaterar också att det går att påvisa att yngre personer kan ha eller har andra behov och kräver andra resurser än äldre människor. Det är också ödmjukt att läsa. Då verksamheten i dagsläget ej kan införa speciella avdelningar för personer under 80 år läggs en stor tyngd på det personkoncentrerade förhållningssättet. Det innebär att personer som lever med en demenssjukdom sätts i fokus och inte diagnosen. Förhållningssättet syftar till att göra omvårdnaden och vårdmiljön mer personlig och ha en förståelse för att olika problem som kan uppstå, i synnerhet om man är yngre. Vi från Sverigedemokraterna tackar för svaret. Vi tycker att det var väldigt ödmjukt och fint och att man ser individen som individen även om man inte kan ha ett speciellt boende i dagsläget. Men det kanske är någonting som man måste ta höjd för. Tack. Tack så mycket för det. Och då har Beatrice Öhman, Socialdemokraterna, begärt ordet. Jo, tack Maria. Precis, även här är jag väldigt glad att du är nöjd med svaret som är besvarat istället för bifallet. Och det är ju eftersom det har gett oss möjligheten att beskriva hur man jobbar i dagsläget. Tänkte belysa några små frågor. Det är ju när man bor i en kommun som har 1 miljon invånare, då är det ju mycket lättare att organisera sin verksamhet så att det finns rätt ställe till rätt person vid alla tillfällen. Vi har tyvärr haft tid idag att höra hur det ser ut i små kommuner och många andra kommuner när resurserna, både ekonomi och kompetens, inte räcker till för att faktiskt kunna göra allt man vill. Personcentrerad vård är kärnan av nära vård i alla fall. Så det är alltid det man ska göra, precis som Maria nämnde, att det är ju individbaserat, det är ju individens behov som faktiskt står i centrum. Sen är det så att varje diagnos, och det finns väldigt många olika demensdiagnoser, kommer med fullständigt olika beteenden, olika förutsättningar, olika prognoser. Så att det skulle vara fullständigt oacceptabelt att sortera människor bara enligt det och då hamna på ett ställe där man absolut inte ska vara. Det är ju beteendet och behoven som ska avgöra det. Och då kommer man till exempel till en fråga för varför en bostad, en flerbostad eller också en avdelning på ett äldreboende inte är fullsatta, eftersom det går inte att blanda ihop människor som inte ska blandas ihop. Då blir det fel för alla som bor där och för personalen. Det blir ingen hanterbar situation. Så den fråga som du ställde, Maria, för Sverigedemokraterna, den går precis in i den riktningen. Hur gör man det bästa man kan med de förutsättningarna man har? Och jag tycker också att verksamheten besvarade den frågan på ett bra och ödmjukt och realistiskt sätt. Så jag yrkar bifall till styrelsens förslag. Tack så mycket för det. Och säga att vi har inga fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkten 11 på dagordningen handlar också om en motion, och det är en motion från Anders Pettersson, Bodenalternativet, se över trafikföreskrifter inom tätbebyggt område. Och här är det också kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad då arbete med trafikföreskrifter inom tätbebyggt område sker löpande. Varsågod. Anders Pettersson, Bodenalternativet, har lämnat in en motion till kommunfullmäktige.
med förslag om att göra en översyn av hastigheterna inom tätbebyggt område samt att omarbeta lokala trafikföreskrifter. Motionsskrivaren anser det nödvändigt att göra en översyn av hastigheterna på gator och trafikföreskrifterna inom tätbebyggda områden. Att den lokala samhällsomvandlingen som Bodens kommun nu står inför kommer öka trafikintensiteten och riskpåverkan för framförallt oskyddade trafikanter och hänvisa till trafik- och parkeringsstrategin där det bland annat står att rätt hastighet minskar antalet döda och skadade i trafiken. Tack så mycket för det. Ordet är fritt och här har Anders Pettersson då begärt ordet. Varsågod Anders. Tack ordförande. Vi ställer oss bakom förslaget från kommunstyrelsen att vi anser den här motionen besvarad. Och det gör vi av den anledningen att man pekar ju på det här att det här är ett kontinuerligt arbete. Löpande ser man över saker och ting. Och det finns en bra specifikation över hur man jobbar och vad man jobbar med och sådär. Men samtidigt kan vi känna lite grann att det här proaktiva, att ligga lite i framkanten, på något sätt saknas i det här svaret i alla fall. Nu kanske man jobbar så ändå, men vi tar en jämförelse med det som kommer att komma upp i nästa sväng med kommunfullmäktige. Det här med förändringar när det gäller parkeringar i stan på gatumark. Det kommer ju upp ett ärende där om hur man proaktivt jobbar just med anledning av ökad trafikmängd, samhällsomställning, vad kommer att hända i centrala stan. Och där tycker vi ändå att det saknas en del i svaret. Vad har man för ambitioner, vad har man för tankar, vad tänker man om trafikregleringen i stan och då inte minst hastigheten. Man hänvisar till bashastigheterna 50-70 som ju nyttjas när det gäller Bodens del. Man nämner inte särskilt mycket om just möjliga förändringar med tanke på ökad trafikintensitet. Är det så att man i större utsträckning behöver titta på förändringar till kanske 40 kilometer i timmen, åtminstone i centrala delarna av stan? Det är ett mer proaktivt sätt att jobba. Man ligger lite i framkant. På samma sätt som när det gäller parkeringen. För parkeringarna, där är ett av syftena just det här med att möta den ökade trafikintensiteten. Och det tycker vi är bra, och vi tycker det är bra att det kommer upp då förmodligen till nästa fullmäktige. Nu hade ju inte vi några specifika konkreta åtgärder som vi ville ha förändrat i våran motion. Och därför så köper vi resonemanget att man anser den besvarad. Men jag tycker det är viktigt ändå att man tar med sig det. Hur jobbar vi proaktivt när det gäller trafiklösningar i centrala stan just med tanke på den förändring vi är mitt uppe i. Vi spånade lite grann när vi satt och pratade om det i våran grupp. Det kanske är så att på motsvarande sätt som zonen för de här applösningarna när det gäller parkeringarna. Kanske inom den zonen att man skulle ha 40 kilometer i timmen. Alltså en liknande anpassning som man har tänkt sig när det gäller den delen. Men det där får ju framtiden utvisa och det får vi diskutera i andra sammanhang. Men vi ställer oss bakom kommunstyrelsens förslag i det här fallet. Tack. Tack så mycket för det. Och då har Lena Golker, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Lena. Tackar ordförande. Det är väl bra med paddor, men det tråkiga är ju när dokumenten bara verkar försvinna i cyberrymden på något sätt. Tack Anders Pettersson för din motion. Du efterlyser att vi inom samhällsbyggnadsnämnden och förvaltningens område ska jobba proaktivt när det gäller trafikföreskrifter. Och det gör vi.
Vi har bland annat tagit in en konsult som ser över trafikflöden i staden, inte minst då med tanke på att vi kommer bli väldigt många fler som rör oss i centrum. Vi har ju redan börjat bli fler, det ser vi ju. Så det gör vi. Sen i det som stod uppräknat här i svaret, i vårt beslut, som jag nu då inte får fram längre i paddan, så gör ju tjänsten så att de kontinuerligt inventerar barns säkra skolvägar. De bygger proaktivt det såklart. Bygger refuger och annat där det behövs för att öka trafiksäkerheten, timglas och annat. Vi har riktlinjer som säger att det ska vara 30 kilometer i timmen i villakvarter och så vidare. Så att jag håller inte med i bilden om att inte vi skulle jobba proaktivt. Som sagt, en konsult jobbar för närvarande för att ta fram och se hur vi får till de bästa trafikflödena i stan när vi blir väldigt många fler och väldigt många mer verksamheter och annat. Och det lär vi säkert få se här i fullmäktige framöver, resultatet av det arbetet också. Tack. Tack så mycket för det. Då har Egon Paolo begärt ordet. Varsågod Egon. Moderaterna. Tack för ordet, ordförande och ärade ledamöter. Ja, jag måste ju ändå gå upp i talarstolen här nu, för när vi tog förra parkeringsstrategin för några år sedan, då var det 18 tomma butiker i centrum. Hur många det är nu, det vet jag inte, men det är sannolikt fler. Jag känner mycket väl en som hade en butik, som tappade kunder, som gick till någon annanstans. Och har kundströmningarna vänt, då har de vänt för gott. Det är exakt 22 minuter emellan Storhedens centrum och korsningen Kyrkgatan, Kungsgatan. Vi måste vara lite försiktiga. Vi sätter upp farthinder, vi gör timglas, och komma in till centrum om man kommer från Luleå, det är ju inte enkelt. Man ska korsa tvärs hit och dit och helst veta vart man ska. Jag tycker vi är inne på en otroligt farlig väg. För får vi kundströmmarna att ändra i Boden, då ligger vi väldigt risigt till. Så jag tänker inte säga någonting annat än att bara upplysa om det. Och hur det kommer att utveckla sig framöver, ja, det vet vi inte. Och vi kommer senare fram till en motion där vi säger att vi ska öppna upp för taxibilar i alla fall. Tack för ordet. Men det är en farlig väg. Tack så mycket för det. Och där har då Anders Pettersson begärt replik. Varsågoda. Tack ordförande. Och Egon. Det är ju så att naturligtvis ska vi ju se till att stan fungerar, att vi har liv i stan och att butikerna har ett bra underlag och att vi motiverar varandra för att handla i Boden och i den ordningen. Så är det ju. Men vi måste också jobba proaktivt för att se till att vi har en trafiksäker miljö i centrala stan. För det är inte kul om det börjar hända olyckor och annat trots att butiken är igång. De här grejerna får inte stå mot varandra, utan trafiksäkerhet, det måste finnas i fokus hela tiden. Nu fick vi ett svar på den här motionen som vi tyckte var okej, och vi ställer oss bakom det. Men vi tror ändå att det kommer att finnas behov av proaktiva åtgärder framöver. Och då räcker det inte med att hänvisa till att vi har en riktlinje från 2006 om 30 zoner i stan. Det måste ske i betydligt snabbare tempo och vara mer aktuellt än så. Tack. Vi måste ta svarsrepliken. Varsågod. Egon Paolo först. Tack ordförande. Jag vill bara för säkerhets skull säga att jag är för en trafiksäker miljö, så att inte någonting annat sägs. Det finns en uppenbar risk för det, kan jag känna ibland. Tack för ordet. Tack. Och då går ordet till Lena Golke, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande. Jag vet inte Anders, men jag tyckte nog att jag var ganska tydlig i mitt svar om att vi är mer proaktiva än att ha 30 zoner i centrum.
Jag sa ju att vi håller på att utreda trafikflöden i centrum med hjälp av en konsult för att se hur det på bästa sätt ska fungera även framöver när vi är väldigt många mer. Naturligtvis med målet för att Egon ska både gynna medborgare och handel och trafiksäkerhet. Ja, nej, jag stannar där. Tack. Tack så mycket. Nej, nu har Egon begärt replik på Lena här. Jag tror det var så. Hon hade ordet nämligen. Varsågod Egon. Det är att i den trafikpolitiska planen så står det att man ska avsiktligt och bedömande förhindra och försvåra fordonstrafik till centrum för att de som bor inom 4 kilometer från centrum ska välja att gå, åka buss eller cykla eller på annat sätt ta sig till centrum. Exakt så står det i den trafikpolitiska planen som togs, jag kommer inte ihåg när, men jag kan ta fram den sen. Och det är en väldigt farlig väg. Tack för ordet. Tack. Och då har Lena Gårdke begärt replik på det. Varsågod. Jo, Egon får ju framstå som att vi på något sätt skulle vilja ta död på handeln i centrum och det tror jag nog de flesta här i rummet vet att det inte stämmer. När vi byggde om centrum så att bussnavet kom till Medborgarplatsen så blev handlarna väldigt glada. För många är vi som åker buss som när vi står och väntar på att bussen ska komma passar på att snippa in på en affär och köpa någonting. Och det har ju handeln sett. Så de är jättenöjda över att busscentrum, navet är i centrum. Så det är en av de saker vi gör för att främja handeln. Men vi gör många andra saker. Tack. Tack. Då ser jag att vi inte har någon fler på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svarar ja. Punkten 12 på vår dagordning handlar om en motion från Conny Sundqvist. Det handlar om anläggande av en park i Bodens centrum med ätbara växter, frukter och bär. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad. Då en park med ätbara frukter och bär finns i mötesplatsen Blåklockan på Sveafältet. Varsågod. Bodens kommun har dedikerat en stor del av Blåklockan, Sveafältet, till ätbara växter. Här finns ett utbud av det mesta av de fleråriga material som kan användas på våra breddgrader. De planterade fruktträden kommer med tiden att bilda en fruktlund där bodensare erbjuds en möjlighet att plocka frukt. Bärbuskar finns planterade och här finns både vinbär, hallon, krusbär att smaka. Andra ätbara växter som exempelvis blåbär och åkerbär finns även planterade i parken. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svarar ja. Punkten 13 på dagordningen är också en motion från Conny Sundqvist, Vänsterpartiet. Det handlar om att inrätta ett pris för årets unga miljöhjälte. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad med motiveringen att det redan finns ett miljöstipendium som miljö- och byggnämnden årligen delar ut. Varsågod. Vänsterpartiet har inlämnat en motion gällande inrättande av pris för årets unga miljöhjälte. Miljö- och byggnämnden har fått motionen för yttrande. Kommunfullmäktige instiftade ett miljöstipendium 1990. Miljö- och byggnämnden utser stipendiater samt bestämmer formerna och tidpunkterna kring utdelandet. Nomineringen till stipendiet kan göras av vem som helst. Alla oavsett ålder kan nomineras. Stipendiet delas årligen ut till enskild eller organisation som på ett framträdande sätt under året arbetat med att förbättra eller initiera förbättring av miljön i Bodens kommun.
Stipendiet delas ut vid skördedagarna i augusti. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, har begärt ordet. Varsågod Conny. Tack så mycket ordförande. Ja, här tackar vi för svaret, men vi är inte riktigt överens. Vi anser väl att det här handlar om ett pris till just en ung miljöhjälte. Och det är därför vi kommer att yrka bifall till motionen. Vi vill att det här ska vara ett incitament för unga personer att kunna arbeta inom klimat- och miljörörelsen och bli premierade. Tack! Tack så mycket för det. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan. Då har vi två förslag till beslut. Ursäkta mig. Dels bifall till motionen som Conny Sundqvist yrkar. Sen kommunstyrelsens förslag att motionen ska anses vara besvarad. Jag kan ställa de här två mot varandra. Kan vi göra så? Bifaller kommunfullmäktige Conny Sundqvists förslag. Bifaller fullmäktige kommunstyrelsens förslag. Jag finner att vi har bifallit kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Då kommer vi också till en motion från Conny Sundqvist, punkten 14 på dagordningen. Det handlar om att ansluta Bodens kommun till ett förtroendepersonregister. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad. Varsågod, ordet är fritt. Jag finner ingen fler på talarlistan. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då kommer Conny Sundqvist igen här med en motion om att uppdatera Bodens kommuns hemsida med ett webbdiarium. Och här är ju också kommunstyrelsens förslag att fullmäktige anser motionen vara besvarad. Varsågod, ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkten 16 på dagordningen handlar om arbetsmarknad och utbildningsnämnden och socialnämnden med återrapportering av uppdragsrutiner och arbetssätt för uppföljning av samverkansmodellens effekter på försörjningsstödet. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner 2023 års uppföljning av effekterna på försörjningsstödet. Samt att fullmäktige beslutar att socialnämndens budgetram utökas med 1 361 000 kronor för 2024 och 1 769 000 kronor för 2025 och framåt. Och samt att fullmäktige beslutar att arbetsmarknads- och utbildningsnämndens budgetram minskas med 2 989 000 för 2024 och 4 531 000 kronor för 2025 och framåt. Varsågod. Ska du läsa? Ja, ett ögonblick. Kommunfullmäktige gav i strategiska plan 2021-2023 uppdrag till arbetsmarknads- och utbildningsnämnden att i samverkan med socialnämnden utreda utökat samarbete kring personer med försörjningsstöd. Uppdragets syfte var att fler personer ska gå från behov av ekonomiskt bistånd till arbete och egen försörjning samt att redogöra för hur ekonomiska resurserna kan fördelas och nyttjas. Tack så mycket för det. Ordet är fritt och här hade då Beatrice Öhman, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Beatrice. Tack så mycket ordförande. Jag märker just nu att jag borde ha gjort någonting tidigare som jag inte har gjort än. Och det är att går det att öppna slutrapporten istället för ärendet eftersom det är en bild som jag vill hänvisa till. Vi ska se om presidiet lyckas med det här. Precis, och medan jag är säker att ni kommer definitivt rapport. Den tredje rapport, uppföljning samverkansmodellen. Och börja scrolla.
Scrolla. Fin melodi. Stopp! Men jag tror att det syns ju bra på det här sättet. Så, bra. Jag tänkte egentligen prata om den gröna omställningen som vi befinner oss i. Som är ju då, fast vi inte säger det tillräckligt ofta, väldigt mycket eller allt att göra med Agenda 2030. Där vi ska, nu är det 24 om 6 år, ska ha skapat social, ekonomisk och ekologisk hållbarhet och att dessa 3 huvudmål inte ska slå ut varandra. Vi har ju då förändrat vår organisation i Bodens kommun väldigt mycket på det sättet eftersom vi har en organisation som heter Boden Next som tillsammans med alla oss i alla våra styrelser och nämnder och bolag jobbar tillsammans för att faktiskt åstadkomma en grön samhällsomställning med alla dess konsekvenser. Boden Next är ju då vår hängränna fast det är samma organisation som vi, nämligen våra nämnder och styrelser och bolag som är ju som vi väl vet traditionellt stuprör. Men när man samtidigt vill vara socialt, ekonomiskt och ekologiskt hållbar då kan man inte befinna sig i stuprör, då måste man befinna sig i alla hängrännor där man ryms och det nämns ju i många olika projekt på kommunfullmäktige. Varje gång egentligen. Vi har pratat om många av dessa frågor idag redan. Det här projektet är ett perfekt exempel för hur vi knyter ihop våra nämnder och jobbar långsiktigt just på social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet och ekologisk hållbarhet. Inte att glömma att vi har nästan ingen arbetslöshet här i Norrbotten. Vi har nästan ingen arbetslöshet här i Bodens kommun. Det vi pratade om tidigare, Chefoskopet, baserar på ett koncept som heter använda kompetensen rätt. Särskilt när man inte har tillgång till tillräckligt med arbetskraft. Och det här tycker jag är också ett fantastiskt exempel för hur man använder kompetens rätt. Och det är därför arbetsmarknads- och utbildnings- och socialnämnden har jobbat ihop på att, som det står i rapporten förresten, först och främst forma en gemensam kultur och gemensamma arbetssätt för att se hur vi kan ta den där bilden, nämligen hur många personer som behöver olika särskilda stöd under en kortare tid eller under hela livet eller halva livet för att ge dem möjligheten på ett säkert och tryggt sätt kunna bidra på arbetsmarknaden och gå på jobbet, må gott och gå hem därifrån. Och att vi dessutom, tack vare otroligt kompetenta verksamheter, har lyckats göra det i faktiskt väldigt många områden som faktiskt skapar ekologisk hållbarhet. Bara en sån sak, det tycker jag är så djupt imponerande. Men det är helt enkelt så, inte att sticka under stolen, att det var ingen lätt start på det här eftersom vi har fullständigt olika ingångar, vi har fullständigt olika arbetssätt. Vi har fullständigt olika kulturer. Och jag pratade bara häromdagen med någon av en händelse som brukade jobba på en förvaltning här för, jag tror 15 år sedan. Som vidimerade hur det absolut inte fanns. Det fanns stuprör, punkt. Så att vi håller på med att lyckas med den där utvecklingen, att skapa dessa hängrännor så att det blir bättre för de flesta så småningom. Det har varit och fortsätter att vara ett en otrolig utmaning. Men som sagt, när vi pratar om den arbetsmarknad vi har, använda kompetensen rätt, det har vi alla som uppdrag i vår kommun. Så är det. Så det känns jätteroligt att kunna säga att när uppdraget gavs av kommunfullmäktige fanns det väldigt olika uppfattningar om hur man skulle göra, vad man skulle göra, om man skulle lyckas och hur det skulle se ut när man är klar. Så då är det ju ganska kul att få en slutrapport där alla är fullständigt överens om var de befinner sig och hur de tycker att de ska fortsätta. Så det är bara det. Alltså stor eloge till alla som faktiskt har skapat det som informellt men ganska roligt har börjat att kallas för win-win eftersom vi tycker nämligen att det är det. Och jag ser att ordförande i arbetsmarknadsutbildningsnämnden viftar redan hårt så jag tänkte
yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och flyttar mig härifrån. Tack så mycket för det. Och då har Johan Lund begärt ordet. Socialdemokraterna. Varsågod Johan. Tack ordförande. Jo, det här, jag tänkte att vi behåller den här, och jag tror vi har pratat om det tidigare, det är bra att man ser hur olika personer kan bedömas i de här verksamheterna. Och det här är ingenting som vi har kommit på lokalt själv. Det här är någonting som man i Sverige forskar fram på hur man ska göra det här på ett bra sätt. Så det här ligger vi i framkant, men det behöver justeras. Och det vi behöver komma ihåg i det här, det är att vi gör justeringar hela tiden. 2, att det kommer att vara ett minus då, eller det har legat ett minus på SOS och ett plus på arbetsmarknads- och utbildningsnämnden. Vilket vi då har justerat. Finns den kopplingen på de 2,någonting miljoner som vi har fört tillbaka till SOS. Och det ska vi komma ihåg att i sådana här projekt så behöver vi arbeta hela tiden med att ändra och justera. Och vi kan ju också se att det beror på vilken arbetslöshet och vilka personer som kommer komma in i sådana här insatser, att vi justerar därefter också. Så vi ser att det här är ett projekt som vi kommer att ändra arbetssätt så att vi behåller det så permanent som möjligt. Och då kan vi se schematiskt här att det är olika typer av växter som hålls dels i en hand och dels har rötter själv och sen går upp i olika typer av arbete. Av de som har varit inne i insatser under året så har det varit ungefär 29 stycken, eller ungefär, det var 29. Och av dem så är det ju då 15 som har gått tillbaka till försörjningsstöd. Och då kan man ju säga att det skulle vara ett misslyckande, men det är det ju inte. Utan vi får se på de som har lyckats och där har vi den ekonomiska vinsten. Men även för dem ser man i forskningen att även för de som har gått tillbaka första gången så arbetar man med de här personerna i alla fall på något sätt. Där vi gör någonting riktat där flera saker händer samtidigt för personen. Som både arbetar med att hjälpa men också gå in i arbete. Så att det inte är ensidigt en sak man gör. Och det här är också ett tankesätt vi tar med oss när det gäller andra saker. Integration exempelvis. Man ska inte bara arbeta med att lära sig språket utan man ska även in i arbete och lära sig språk samtidigt. Så det finns win-win saker i det här. Både i projektet men också för andra projekt som vi har. Eller tankesätt, arbetssätt som vi tänker. Och det är du inne på Beatrice. Att förvaltningar behöver titta på människan först och sen se vad vi kan göra tillsammans. Och det är nyckelordet. Att så många som möjligt är med och samverkar. Det innebär även regionen och i samordningsförbundet som är sammankopplat till det här. Jag förstår att det är många delar som att man tar upp här nu. Jag ska inte ta alla delar för det blir lätt komplicerat och man drar begrepp som är svåra att hänga med på. Men bilden tycker jag är väldigt bra att ta med sig. Tack! Tack så mycket för det. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan när vi då redan att gå till beslut. Beslutar då fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svarar jag. Punkten 17 på dagordningen handlar om ett antagande av en planeringsstrategi för översiktsplan 2025 med tillhörande tillägg, fördjupningsstrategier och program. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige antar planeringsstrategin innehållande aktualitetsbedömning av befintliga översiktsplaner, dokument och inriktning för fortsatt arbete med översiktsplaneringen. Varsågod, ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi då redo går till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunfullmäktiges förslag? Svarar jag. Punkten 18 på dagordningen handlar om en förändring av investeringsbudget med anledning av nämndernas budgetförutsättningar. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige beslutar att justera investeringsbudgeten för nämnders styrelser enligt nedan. Och det är arbetsmarknads- och utbildningsnämnden minus 196 000, kommunstyrelsen minus 3 036 000, kulturfritidsnämnden plus 500 000 ska det väl vara.
Samhällsbyggnadsnämnden minus 221 300, socialnämnden minus 100 000 och summa summarum skulle där bli då 220 532 kronor. Samt att fullmäktige beslutat att justera driftsbudgeten 2024 för nämnda styrelser enligt nedan. Och här handlar det ju då för 2024 och det är arbets- och utbildningsnämnden minus 312 000, kultur-, fritids- och ungdomsnämnden plus 275 000, samhällsbyggnadsnämnden minus 10 380 000, summa summarum 10 417 000 kronor. Varsågod. I de anvisningar som gått ut till nämnderna för arbetet med budgetförutsättningarna 2025-2027 uppmanades nämnderna till en översyn av sin investeringsbudget 2024. Detta för att där det är möjligt skjuta investeringarna framåt i tiden med anledning av det ansträngda ekonomiska läget. Utöver den i strategiska plan 2024-2026 fastslagna investeringsbudgeten om 777 400 000 kronor har nämnderna begärt att med anledning av överskottet 2023 tilläggsbudgetarna 196 757 kronor. Fullmäktige fastslog tilläggsbudgeten, paragraf 43 2024 04 22, vilket medförde att investeringsbudgeten för 2024 totalt uppgår till 974 157 000 kronor. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Har jag. Då kommer vi till punkten 19 på dagordningen. Det handlar om en förenklad delårsrapport april 2024. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner delårsrapporten i sin helhet. Att socialnämnden, arbetsmarknads- och utbildningsnämnden samt samhällsbyggnadsnämnden med större negativa prognoser i den förenklade delårsrapporten efter april 2024 behöver besluta om ytterligare åtgärder för att minimera årets underskott och avrapportera dessa samt effekten av åtgärderna under planperioden i samband med delårsrapporten efter augusti 2024 enligt nuvarande processbeskrivning arbetssätt. Samt att samtliga nämnder med behov av åtgärder för en ekonomi i balans i år eller kommande år ska utifrån tidigare beslut i kommande verksamhetsberättelser redovisa en uppföljning och avstämning av de åtgärder som beslutas i verksamhetsplanen inklusive eventuella revideringar. I månadsrapporterna kommenteras hur arbetet går med åtgärderna samt vilken effekt det fått på nämndernas ekonomi. Varsågod. I delårsrapporten efter april månad beräknas för helåret ett negativt resultat med minus 81,6 miljoner kronor, vilket är 119,8 miljoner kronor bättre än årsbudgeten. Utifrån prognosen beräknas ett negativt resultat efter balanskravsjusteringar med minus 82,1 miljoner kronor. Efter eventuellt nyttjande av återstående medel i resultatutjämningsreserven beräknas det negativa balanskravsresultatet bli minus 45,9 miljoner kronor. I utfallet ingår den genomförda försäljningen av mark till H2 Green Steel. Nämnderna beräknar totalt sett ett underskott jämfört med budgeten med minus 20,8 miljoner kronor, vilket är 1,7 miljoner kronor sämre än vid årets första prognostillfälle per mars. 4 av nämnderna, socialnämnden, arbetsmarknads- och utbildningsnämnden, samhällsbyggnadsnämnden samt kultur-, fritids- och ungdomsnämnden förväntas avsluta året med underskott och prognostiserar en avvikelse jämfört med budgeten med minus 10,1 miljoner kronor, minus 7,2 miljoner kronor, 5,6 miljoner kronor respektive minus 1,4 miljoner kronor. Övriga nämnderna beräknas ha en ekonomi i balans eller överskott. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag?
då kommer vi till punkten 20 och det handlar ju om kommunala val. Varsågod. Jo, då är det val av Helena Hansén, Socialdemokraterna, som ny ledamot i kultur-, fritids- och ungdomsnämnden. Tack så mycket för det. Ni har hört förslaget. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Sen har vi då Bo Hultin, Moderaterna, med avsägelse av uppdraget som ledamot i Boden Arena Fastighets AB. Och val av Egon Palo, Moderaterna, som ny ledamot för återstående del av mandatperioden. Ni har hört förslaget. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Sen är det en motion från Peter Kristoffersson, Moderaterna, Rigmor Åström, Moderaterna, Anna Selin, Moderaterna, om att betala för verklig tid i förskolan. Och här är då förslaget till kommunstyrelsen för beredning. Kan vi göra så? Svar ja. Då har vi en motion från Anders Pettersson, Bodenalternativet, om att anordna en tävling för att utse ett landmärke till Boden. Kan vi göra så att vi också skickar den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. En motion från Susanne Törnäs, Bodenalternativet, om att använda parkeringsplatserna på kvarteret Narcissen. Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Och då till sist en motion från Maria Wikström Nordmark, Sverigedemokraterna, om att skapa en välkomnande och inspirerande infart till Boden. Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Och till sist en interpellation från Egon Palo, Moderaterna, om att göra mötesunderlag för kommunstyrelsen och kommunfullmäktige tillgängligt för alla som har inloggning i Ciceron. Kan vi också göra så att interpellationen får ställas så att svar kan ske då i nästa fullmäktige? Kan vi göra så? Svar ja. Hade du slut där? Tack för det. Då så. Var inte dåligt. Och jag vill alltså då tacka er alla här i presidiet, våra tjänstepersoner för dagen och för visat intresse. Och tack för er som har då fört den här debatten, tycker jag, på ett respektfullt och förtroendegivande sätt. Och så välkomnar jag er alla till nästa fullmäktige som är redan den 17 juni. Och då ska vi också enligt plan ta ställning till kommunens budget för de kommande 3 åren, också den strategiska planen. Så välkomna då. I och med det så är dagens sammanträde avslutat. Ja, ja. Jo.